av de tillfälliga åtgärderna för att underlätta genomförandet av bolags- och föreningsstämmor. Och ordet går först för anförande då till David Josefsson, Moderaterna. Varsågod. Och ni kommer ihåg att går in i mitten och ut på sidorna. Tack så mycket, fru talman. I våras befann sig Sverige i ett exceptionellt läge. En global pandemi drog snabbt fram över världen och omöjliggjorde folksamlingar. Det gjorde också att aktieägare och medlemmar i ekonomiska föreningar riskerade att inte kunna utöva sina rättigheter i de bolag eller föreningar där de var ägare eller medlemmar. Regeringen tog därför snabbt fram temporära ändringar i lagstiftningen för att möjliggöra helt digitala stämmor och årsmöten eller stämmor och årsmöten med endast poströstning. Och det var nödvändiga förändringar. Precis som de förlängningar vi nu har att besluta om är nödvändiga eftersom pandemin ser ut att bli långvarig. Men jag menar, fru talman, att frågan är större än att bara förlänga en tillfällig lagstiftning. Till att börja med så har den nuvarande tillfälliga lagstiftningen fått viss kritik. Det gäller bland annat möjligheten att genomföra stämmor med endast poströstning. Det är något som riskerar att kringskära medlemmar eller aktieägares rättigheter, även om det till viss del har kompenserats med ytterligare bestämmelser om minoritetsskydd. Och det är i sig ett skäl att göra en mer genomgripande utredning om lagstiftningen. Men det finns också ett bredare perspektiv i frågan som inte ska glömmas bort. Nämligen den att digitala stämmor också har många fördelar och kan vara ett sätt att stärka ägar- eller medlemsdemokratin. Samtidigt som man sparar tid, pengar och miljö på att minimera resor och inte behöva ses i stora konferenslokaler. Jag har under de senaste månaderna varit i kontakt med företrädare för en rad bolag och föreningar som genomfört digitala stämmor och hört deras inspel. Men jag har också varit i kontakt med entreprenörer som tagit fram produkter som på olika sätt stödjer genomförandet av digitala årsmöten och stämmor. Och nästan samtliga av dem jag har varit i kontakt med konstaterar att digitala stämmor, eller åtminstone digitalt deltagande på stämmor, är här för att stanna. Men man säger också att det finns vissa problemställningar som inte fångats upp i den temporära lagstiftningen. Det handlar dels om det jag nämnde om poströstning, men det handlar också om hur man exempelvis på ett säkert sätt kan identifiera utländska ägare och medlemmar som inte har svensk bank-ID. Eller hur man säkerställer att endast behöriga kan ta del av förhandlingarna om det är reglerat så i stadgar. Lagstiftningen möjliggjorde så kallade hybridstämmor redan innan de tillfälliga ändringarna, fru talman. Men nackdelen med hybridstämmor är ju att bolaget eller föreningen då alltid måste ha beredskap för att ägare eller medlemmar kan vilja dyka upp fysiskt på stämman. Och därför borde också möjligheten finnas att genomföra helt digitala stämmor. För det är viktigt att påpeka, fru talman, att det handlar om möjligheter och frivillighet. De bolag eller föreningar som vill ses fysiskt när läget så tillåter ska givetvis få göra det. Men de som vill fortsätta ses digitalt ska också ges möjlighet att göra det. För hur man ser på fysiska stämmor och årsmöten har visats skilja sig åt. Om jag tar mig friheten och drar två anekdotiska historier. När jag diskuterade frågan om digitala stämmor i förra veckan så fick jag höra om en bostadsrättsförening i Göteborg som prövat digitalt årsmöte i våras men konstaterat att ett fysiskt årsmöte var att föredra eftersom man ju faktiskt också fick träffa sina grannar. Men jag har också fått berättat för mig om en annan bostadsrättsförening i Stockholm som också de genomfört ett digitalt årsmöte och som konstaterat att det fungerade alldeles utmärkt. Som en medlem berättade, det gick mycket snabbare och man slapp vara social med grannarna efteråt. Man kan ju bara föreställa sig hur stämningen är i den trappuppgången, fru talman. Skämt åsido, det finns bostadsrättsföreningar som redan skrivit in i stadgarna att årsmötena alltid ska vara i form av hybridstämmor. Eftersom det handlar om semesterboenden med medlemmar spridda över hela landet. Och intresseorganisationen Aktiespararna lyfte redan innan pandemin bröt ut fram digitala stämmor som ett sätt att möjliggöra för små aktieägare att engagera sig i de bolag där de är ägare. Det är helt enkelt ett sätt att stärka äganderätten men också möjligheten att utöva ägaransvar. Och digitala stämmor är inte någon science fiction. De lagliga möjligheterna har sedan flera år funnits i bland annat i USA och i vårt grannland Danmark.
Pandemin har, trots alla dess hemskheter, också fört med sig en del positiva förändringar. Ökad digitalisering och däribland digitalisering av årsmöten och bolagsstämmor ser ut att vara en av de förändringarna. Och därför är det också nödvändigt att redan nu se över lagstiftning och permanent möjliggöra för digitala stämmor. Och med det sagt, fru talman, så yrkar jag bifall till Moderaternas, Kristdemokraternas och Liberalernas reservation. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet framförande till Malin Danielsson, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, pandemin har inneburit att vi alla behövt ställa om för att samhället ska kunna fungera samtidigt som vi håller smittspridningen nere. Många har till exempel fått vänja sig vid digitala lösningar för möten. Till och med utskotten här i riksdagen sker nu digitalt. Redan innan pandemin hade mycket gått över till det digitala samhället. Vi kan deklarera, vi kan ställa av och på bilen, vi kan legitimera oss vid olika köp och tecknande av avtal via mobilen. Vi Liberalerna är positiva till att regeringen nu föreslår en förlängning av det tillfälliga undantaget för att undanlätta genomförandet av bolagsstämmor och föreningsstämmor och att det ska fortsätta gälla fram till utgången av 2021. Men just ordet underlätta är det viktiga för oss här, för vi tycker att vi ska dra lärdomar av pandemin. Vad är det som har kunnat underlätta livet för många? Vad är det vi kan ta med oss in i framtiden som kan fortsätta underlätta livet för företag och för privatpersoner? Och därför tycker vi också att det här borde kunna bli permanent. Självklart med de förändringar och de lärdomar som vi har dragit av de tillfälliga reglerna bör ju bakas in i de permanenta lösningarna. Fru talman, vi har full förståelse för att regeringens arbete med anledning av pandemin är intensivt, men det borde finnas en möjlighet att även jobba långsiktigt och ta fram förslag på hur man kan permanenta de här underlättnaderna istället för att riskera att vid samma tid nästa år behöva förlänga det tillfälliga undantaget igen. Och därför yrkar vi bifall till vår gemensamma reservation med M och KD. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande till Emma Hult, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, vi befinner oss fortfarande mitt i en mycket allvarlig pandemi. Och hur utvecklingen av covid-19 kommer att se ut är det ingen som vet. Därför föreslår nu regeringen att förlänga den tillfälliga lag som möjliggör undantag för att underlätta genomförandet av bolags- och föreningsstämmor. Lagen syftar till att underlätta genomförandet av stämmor på ett sådant sätt så att risken för spridningen av det virus som orsakar sjukdomen covid-19 minimeras. Förslaget innebär att lagen som vi röstade igenom tidigare här i år ska fortsätta att gälla också under nästa år, 2021. Det tycker vi, ett enigt utskott, är bra och därför så ställer vi oss bakom betänkandet. Den tillfälliga lagen som vi nu ska förlänga på grund av den pandemi som vi har innebär bland annat att bolags- och föreningsstämmor nu kan hållas helt utan fysiskt deltagande. Vilket i den digitala omställningen som just nu sker kan kännas som ett ganska naturligt steg. Herr talman, vi får dock inte glömma bort att vi måste se till att alla som är röstberättigade också ska kunna få rösta. Vi har i utskottet tagit del av att så inte alltid har skett under det gångna året. Bestämmelserna innebär att en stämma kan hållas antingen genom elektronisk uppkoppling i kombination med poströstning eller genom att man endast deltar via poströstning. Det kan ju däremot kännas som ganska långt ifrån den digitala värld som just nu växer fram. Jag är övertygad om att vi kommer att få se en utveckling av hur bolags- och föreningsstämmor kommer att genomföras i framtiden. Och det kommer troligtvis ske helt digitalt, i alla fall ibland. Och i sak är jag för, men det måste ske på ett sätt så att alla röstberättigade också har möjlighet att rösta. Men nu är inte tiden, mitt i ett oerhört kritiskt läge av pandemin, att kräva att regeringen ska prioritera ett utredningsarbete för att permanenta den här lagstiftningen. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, herr talman. Jag tycker det är en fördel att komma långt bak i debatterna, för mina kollegor de föredrar alltid väl vad ärendena handlar om, så att jag behöver inte dra alltihopa. Men jag kan instämma i det som Emma Hult säger kring när var sak är rätt tid att göra. För vi är som sagt mitt uppe i en pandemi. Vi förlänger den här lagstiftningen så att den gäller under hela 2021. Och skulle det vara så att vi hamnar i ett läge där vi ser att vi behöver förlänga den ytterligare eller permanenta den, så finns det gott om tid att göra detta. Så att det jag hänger upp mig på i det här är ju skrivningen skyndsamt. För det är det som står i tillkännagivandet. Det här utredningen ska göras skyndsamt. Och det är inte läge att mitt i en pandemi börja utreda just den här saken, för så bråttom är det inte. Däremot är det något annat som är bråttom, och det är ju de åtgärderna som vi införde för bostadsrättsföreningarna, som bland annat ett skydd mot den här typen av saker där bostadsrättsföreningarnas styrelsemöten kan bli kapade eller liknande, eller inte alla kan delta. Då införde vi ett minoritetsskydd så sent som för senast vi hade debatt här, och det där kommer ju få effekt. Nu kan man gå till Bolagsverket och få hjälp med granskning av besluten, och jag tror det här är viktigt, för att givetvis ska det finnas skydd för bostadsrättsföreningarna och de som bor där. Så poströstningsfrågan måste redas ut i de sammanhangen. Men sammantaget är ju bedömningen från regeringen att det inte är så allvarliga brister så att man inte kan förlänga detta under nästa år. Men jag lämnar ordet där, herr talman. Tack. Tack. Ordet framförande går nu till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Först vill jag yrka bifall till betänkandet och förlängningen av de tillfälliga åtgärderna för att underlätta genomförandet av bolags- och föreningsstämmor. Under rådande omständigheter och för att underlätta för alla föreningar och bolag, så är detta bra åtgärder som vi definitivt står bakom som tillfällig åtgärd. Innan man permanentar dessa regler är det dock viktigt att vi först utvärderar hur detta har fungerat och alla eventuella problem som uppstått. Här menar vi att regeringen inte ska förhasta sig utan göra en grundlig utvärdering när pandemin förhoppningsvis inom kort klingar av. Den följdmotion som finns har vi valt att inte stödja, då förslagen och dess konsekvenser först måste undersökas noga. Det verkar idag finnas problem i föreningar som kan kvarstå på grund av att årsstämman har begränsade möjligheter att ställa ansvarig styrelse till svars. Att ställa någon till svars via ett digitalt möte som kanske dessutom kompletteras med personröster från medlemmar utan större insyn är givetvis betydligt svårare än på ett vanligt fysiskt möte där alla får ta del av vad som sägs på lika villkor. Följdmotionen vill utreda hur poströstningen ska genomföras för att nå en permanent lösning. Jag är tveksam till om poströstning alls ska användas, om inte synnerliga skäl föreligger, vilket man kan säga att det gör just nu. Totalt sett tycker jag att digitala stämmor behöver utredas och utvärderas, så att vi fattar att när vi fattar ett beslut gör vi det utifrån välgrundad fakta. Vi ser också ett behov av att eventuellt utöka regelverket med möjligheter för medlemmar och aktieägare att kräva ett fysiskt möte med stöd av en minoritet. Därför väljer vi att inte binda upp oss kring ett beslut om att lagen ska permanentas redan idag. Tack. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om civilutskottets betänkande 5. Därmed avslutat. Svaret är ja. Kammaren över.